Jesu person är gudomligt och mänskligt förenat. Han är sann Gud och sann människa. I Jesu Kristi person är gudomligt och mänskligt förenat. Han är sann Gud och sann människa. Jesus är ordet som skapade världen. Han uppehåller allt med sitt mäktiga ord. Han är den första och den sista. Han är sonen i treenig Gud, den evige valde att födas som människa. Gud och människa igen. Okej. Vi tror att Jesu person är gudomligt och mänskligt förenat. Han är sann Gud och sann människa. I Jesu Kristi person är gudomligt och mänskligt förenat. Han är sann Gud och sann människa. Jesus blev människa, blev frestad i allting. Men utan synd han är alltigenom god. Han kan förstå oss, han vet när vi prövas. Han är densamme idag som igår. Den evige valde att födas som människa. Gud och människa igen. Jag står förundrad inför dig nu Jesus. Du är värd att beundras överallt. Från korset skiner din eviga kärlek. Du har besegrat ondskans. Vi tror att Jesu person är gudomligt och mänskligt förenat. Han är sann Gud och sann människa. Vi är Jesu Kristi person är gudomligt och mänskligt förenat. Han är sann Gud och sann människa. Ska vi ta och ställa oss upp och så sjunger vi en gång till. Vi tror att Jesu person är gudomligt och mänskligt förenat. Han är sann Gud och sann människa. I Jesu Kristi person är gudomligt och mänskligt förenat. Han är sann Gud och sann människa. Så, vad talar man om en sån här dag? Jo, jag följde schemat. Jag följde det serie som jag håller på med. Så att nu ska vi se om jag hittar den. Och då är det, kommer ni ihåg vad jag håller på med? Så att ni kan berätta för mig. Lärosatserna. Jag tycker det är så komiskt. Har ni varit på Facebook ibland och tittat? Och så skriver, är det någon som har lagt upp en bild och så skriver de, var är vi någonstans? Vet de inte det själva? Jag tycker det är jättekomiskt. Lärosatserna. Och då har vi kommit till lärosats nummer 4. Och vi har ju gått igenom den första. Alltså Frälsningsarmén har ju 11 lärosatser som vi tror på. Och som egentligen alla soldater skriver under. Själva lärosatserna. Alla frälsningssoldater i hela världen. I alla 133 länderna. De är dock inte på svenska i alla länder. Ja, men första handlar om att vi tror på Bibeln, på gamla och nya testamentet skrifter som givna av Gud genom inspiration. Att endast de är det rättesnöret för kristen tro och kristet liv. Andra är att vi tror att Gud är skaparen och den enda, nu kan jag inte den utan till. Men han är skapare och den enda guden som är värd att tillbes. Den tredje lärosatsen handlar om att Gud är en gud men tre personer. Fadern, sonen och den heliga ande. Och den fjärde lärosatsen då. Vad handlar den om tror ni? Ungefär det vi sjöng. Det är inte ordagrant. Vill ni vara med och läsa så får ni.
Vi tror att i Jesu Kristi person är den gudomliga och den mänskliga naturen förenade, så att han verkligen är sann Gud och sann människa. Vi tror att i Jesu Kristi person är den gudomliga och den mänskliga naturen förenade, så att han verkligen är sann Gud och sann människa. Och jag börjar väl från början. Vi tror, jag har sagt det här flera gånger, att vi tror är inte det här svenska. Ja, men jag kanske tror att eventuellt skulle det kunna vara så att det kanske möjligtvis är på det här sättet. Det är inte det vi säger, utan vi tar det här som våra grundsanningar. Hebreerbrevet 11:1 säger att tron är en visshet om det man inte ser. Vi tror på det här, och det är inte en blind tro som bara är en tro i motsats förhållandet till det vi vet. Det är inte det handlar om heller, utan det är en tro på fasta grunder. Ja, men det här tror vi på för att vi faktiskt övertygar om att det är på det här sättet. Skulle kunna gå in på det väldigt länge och väldigt mycket, men jag ska inte göra det längre än så. Men för att komma in på då den fjärde lärosatsen, så vi tror att i Jesu Kristi person, det är Jesus den här lärosatsen handlar om. Jesus, han är helt unik. Det finns ingen annan än Jesus som den här lärosatsen kan sägas om. Han är unik. Och som jag citerade Kolosserbrevet 1:27 tidigare, att i han, alltså Kristus i oss, härlighetens hopp. Kristus i oss, härlighetens hopp. Alltså i Kristus så är det sån härlighet. Det är där hoppet finns. Det finns ingen annan som skulle kunna frälsa oss. Han är den enda som ens teoretiskt har möjlighet att frälsa oss. Och vi kommer tillbaka till det. Han är den enda som kan ge oss hoppet, det eviga hoppet. I Jesu Kristi person är den gudomliga naturen. Den gudomliga naturen. Och det här håller ju ihop också med det som kommer senare, att han är sann Gud. I Kristus är den gudomliga naturen, och han är sann Gud. Då ska vi ta och läsa Johannes evangelium kapitel 1. Och eftersom några har biblar och bläddrar, så tänker jag vänta några liten stund tills det har bläddrats. Johannes evangelium kapitel 1. Johannes han refererar ju tillbaka till första Mosebok 1 faktiskt, det är det han skriver. Men så skriver han så här. Från början i Johannes evangelium, det precis i prologen, introduktionen, står det: i begynnelsen var ordet, och ordet var hos Gud, och ordet var Gud. Han var i begynnelsen hos Gud. Allt blev till genom honom, och utan honom blev ingenting till av det som är till. I honom var liv, och livet var människornas ljus. Och så skulle man kunna fortsätta. Men jag tycker det är så. Hela den här prologen, hela den här inledningen av Johannes evangelium är så fantastisk, så stark och så ljuvlig. I begynnelsen var ordet. Alltså, i början, när Gud talade världen in i existens, så var ordet där. Och så står det: ordet var hos Gud, och ordet var Gud. Alltså ordet, det var Gud själv som talade. Ordet var Gud. Och i ordet, ingenting, eller allt blev till genom honom. Och utan honom blev ingenting till av det som är till. Han är alltså skaparen. Ordet är skaparen av allt.
Och i honom var liv och livet var människornas ljus. Vem är då denne ordet? Detta vad står det om ordet? Jo, när man kommer till vers 14 i Johannes evangeliums första kapitel. Då har jag hoppat över lite grann där. Men så förklaras vem ordet är. Och då står det, ordet blev kött och bodde bland oss, och vi såg hans härlighet, den härlighet som den enfödde har från fadern, och han var full av nåd och sanning. Ordet blev kött, alltså ordet som var Gud, är Gud, som var hela världens skapare, blev kött. Han blev människa. Jesus Kristus är ordet som var med och skapade hela universum. Han var med och talade hela universum in i existens. Han blev människa. Och vi såg, skriver Johannes, vi såg hans härlighet, den härlighet som den enfödde har från fadern. Och han var full av nåd och sanning. Jesus Kristus är Gud som blev människa. Han är sann Gud. Det här är ju inte enda stället det står om står i Bibeln om att Jesus är Gud. Vi kan gå till en annan prolog eller inledning, introduktion i ett annat brev, Hebreerbrevet. Eller i ett av breven, Hebreerbrevet. Ett av de längre breven. Ett fantastiskt brev det också. Där börjar Hebreerbrevets författare. Vi vet ju inte vem som har skrivit Hebreerbrevet. Mer än att Gud ligger bakom. Och så. Men det börjar från början i Hebreerbrevets första kapitel, första vers. I forna tider talade Gud många gånger och på många sätt till fäderna genom profeterna. Men nu i den sista tiden har han talat till oss genom sin son. Honom har han insatt som arvinge till allt, och genom honom har han också skapat universum. Jesus är det talar om här, sin son. Jesus är Guds son. Men samtidigt så står det att genom honom har han också skapat universum. Alltså Jesus är samtidigt skaparen. Och så fortsätter vi i vers 3. Sonen är utstrålningen av Guds härlighet och hans väsens avbild. Och han bär allt med sitt mäktiga ord. Och sedan han fullbordat en rening från synderna sitter han nu på majestätets högra sida i höjden. Sonen, alltså Jesus, är utstrålningen av Guds härlighet. Han är Guds, utstråla Guds härlighet. Han är Guds väsens avbild. Och han bär allt med sitt mäktiga ord. Han bär allt med sitt mäktiga ord. Alltså hela universum fortsätter att bäras av Jesu mäktiga ord. Det är bara Gud det kan sägas om det om, eller hur? Men Jesus fortsätter att bära allt i kraften av hans mäktiga ord. Och sedan korset så sitter han sen på majestätets högra sida i höjden. Vi ska fortsätta i brevbrevet. Där står det, sonen är så mycket större än änglarna, som namnet han har ärvt är högre än deras. Till vilken av änglarna har Gud någonsin sagt, du är min son, jag har fött dig idag. Eller, jag ska vara hans far och han ska vara min son. Men när han låter den förstfödde träda in i världen säger han, alla Guds änglars skaror, ska det nog stå. Alla Guds änglar ska tillbe honom, så ska det stå. Det blir lite konstigt. Alla Guds änglar ska tillbe honom. Alltså Jesus, ja, han är Guds son. Tydligt och klart, han är Guds son. Samtidigt så säger
ordet att alla Guds änglar ska tillbe honom. Det finns bara en som är värdig tillbedjan och det är Gud. Jesus är Gud. Vi fortsätter i Hebreerbrevet 1. Om änglarna, det är vers 7 nu. Om änglarna säger han gör sina änglar till vindar och sina tjänare till eldslågor. Men om sonen säger han, Gud, din tron består i evigheters evighet och ditt rike spira, rättens spira. Du älskar rättfärdighet och hatar orättfärdighet. Därför, Gud, har din Gud smort dig med glädjens olja mer än dina medbröder. Om sonen säger han, Gud, din tron består i evighet. Jesus beskrivs verkligen som Gud, eller hur? Flera gånger här. Sen så tycker jag det är så intressant. Jag tycker det är oerhört intressant. Jesus är smord med glädjens olja mer än sina medbröder. Jag tycker det är så fantastisk vers. Är det någon som har sett de här gamla Jesus-filmerna där Jesus går omkring som om han har tappat smöret och sålt pengarna? Eller hur var det? Tvärtom. Och ser jätteledsen ut. Bibeln säger något annat. Jesus var smord med glädjens olja mer än vi andra. Han var den gladaste som någonsin har funnits. Varför? Jo, därför att han hatade orättfärdigheten och älskade rättfärdigheten. Därför har Gud smort honom med glädjens olja mer än sina medbröder. Samtidigt så är han Gud. Han är Gud. Ska vi fortsätta i Hebreerbrevet? Från vers 10 nu då. Och i begynnelsen lade du, Herre, jordens grund. Och himlarna är dina händers verk. De ska gå under, men du ska bestå. De ska alla nötas ut som kläder. Du ska rulla ihop dem som en mantel och de ska bytas ut som kläder. Men du är densamme och dina år har inget slut. Det är fortfarande om Jesus, han skriver. Och så det var en annan färg där. Okej. Han, fortsätter vi i vers 15. Han är den osynliga Gudens avbild. Först född före allt skapat. För i honom skapades allt i himlen och på jorden. Synligt och osynligt. Tronförstar och herradömen. Härskar och makter. Allt är skapat genom honom och till honom. Han är till före allt. Och allt hålls samman genom honom. Sa jag att det var för Hebreerbrevet? Då sa jag ju alldeles fel. Det var Kolosserbrevet 1. Och därför var det en annan färg. Det var Kolosserbrevet 1 jag läste från vers 15. Förlåt att jag sa fel. Han är den osynliga Gudens avbild. Först född före allt skapat. Allt skapat. Tiden ingår i det som är skapat. Och Jesus är först född före. Det vill säga, Jesus är av evighet. Hängde ni med där? Jesus är av evighet. För i honom, alltså i Jesus, skapades allt i himmel och på jorden. Synligt och osynligt, tronförstar, herradöme, härskare och makter. Allt är skapat genom honom och till honom. Han är till för allt och allt hålls samman genom honom. Det, hör ni att det är samma tanke som det var i Hebreerbrevet. Att allt hålls uppe genom Jesus. Jesu ord. Allt hålls samman genom honom. Och det finns bara en som det här kan sägas om. Och det är att Jesus är Gud. Allt är skapat i Jesus. Allt är skapat genom Jesus. Allt är skapat till Jesus. Allt hålls samman genom Jesus. Jesus är Gud. I Kolosserbrevets andra kapitel,
vers 9 står det, i honom, alltså i Jesus, bor gudomens hela fullhet i kroppslig gestalt. Hela fullheten, hela gudomens fullhet i kroppslig gestalt. Det gudomliga är i Jesus. Jesus själv talar om att han är Gud. Men han gör det lite förtäckt. Men i Johannes 8 och 23, 24 står det. Jesus sa till dem. Ni är nerifrån. Jag är från ovan. Ni är av den här världen. Jag är inte av den här världen. Det var därför jag sa till er att ni kommer att dö i era synder. För om ni inte tror att jag är, ska ni dö i era synder. Vad säger Jesus här? Om ni inte tror att jag är, ska ni dö i era synder. Det låter som att han tappat något ord där. Jag är, vad? Nej, han har inte tappat något ord. Han säger jag är. Vad är jag är? Jo, det är Guds namnet. Det är namn som Gud presenterar sig själv med för Mose i den brinnande busken. Är jag är. Så Jesus säger, om ni inte tror att jag är, kommer ni dö i era synder. Jesus själv säger att han är. Han är Gud som blivit människa. Och med andra ord, den här lärosatsen, den här Jesus säger att det här är jätteviktigt för frälsningen. Att vi tror att han är. För vår frälsning så är det så viktigt att vi tror att Jesus är. Han är Gud. Vi tror att Jesus Kristi person är den gudomliga. Och den mänskliga naturen. Med andra ord, han är sann människa också. Hur kan vi se det? Nu hänger ni med på att Jesus är sann Gud, eller hur? Att Bibeln är tydlig faktiskt på att Jesus är Gud. Men Jesus är också människa. Han är sann människa. I Matteus kapitel 1. Så jag tänker inte läsa hela här nu. För jag tror att ni inte skulle tycka att det är så kul kanske. Men det börjar, detta är berättelsen om Jesus Kristus, Davids son. Alltså Matteus börjar evangeliet så här. Jesus Kristus, Davids son, Abrahams son. Abraham blev far till Isak, Isak till Jakob och så vidare och så vidare och så vidare och så vidare och så vidare. Och så fortsätter han, blev far till och så Mattan till Jakob och Jakob till Josef, Marias man. Av henne föddes Jesus som kallas Kristus. Vad är det här? Jo, det här är en släkttavla. Den är ju faktiskt en släkttavla till Josef. Jesu jordiska adoptivfar får man väl kalla honom. Det här är Josefs släkttavla. Men Jesus blev ju adopterad av Josef. Så att på ett sätt så blir det ju Jesus släkttavla bakåt, eller hur? Jesus var av mänsklig släkt. Nu är det så här att det här är en släkttavla. Och skulle man då titta på de här sista namnen bakom Josef, Jakob, Mattan och så vidare. Så är det så här att det är inte samma namn som om vi går till Lukas. För Lukas har också Jesus släkttavla. Matteus har ju släkttavlan som går tillbaka till Abraham. Lukas har en annan släkttavla. Och den står i Lukas 3 från vers 23. Och då står det, Jesus var omkring 30 år när han började sin gärning. Han var menande man son till Josef, son till Eli och så vidare. Son till Enos, son till Seth, son till Adam, son till Gud. Och den uppmärksamme ser nu att Josef, son till Eli, det stod det inte i Matteus, eller hur?
För vad stod det i Matteus? Jo, där i Matteus så stod det Jakob var far till Josef. Men i Lukas står det att Josef var son till Eli. Hur går det ihop då? Ja, det har många funderat över. Det troliga, som jag ser det, är att i Lukas så är det inte Josefs far det står, utan det står Josefs svärfar. Alltså Marias släkttavla. Man skulle kunna tolka det som att Jesus var son till Josef, Jesus var son till Eli, Jesus var son till och så vidare. Det är en möjlig tolkning, tror jag. Så att troligtvis är det här Marias släkttavla. Och den här släkttavlan, Jesus är ju född av Maria. Den här släkttavlan går tillbaka. Den går förbi David. Den går förbi Abraham. Och ända ner till Adam. Och är det någon mer av oss som är son till Adam? Eller dotter? Det är vi allihop, eller hur? Bibeln säger att alla människor kommer från Adam och Eva. Med andra ord så är vi alla släkt med Jesus. Det är ju lite coolt. Vi har riktigt berömda människor i vår släkt. Eller hur var det? Jesus är en människa. Det här säger att Jesus var fullt ut människa, eller hur? Han var människa. Just det. I första Korintierbrevet 15 så finns det några intressanta verser. Det står från vers 45, eller i vers 45 ska vi säga. Och sen är det vers 47. Så står det också skrivet. Den första människan, Adam, blev en levande varelse. Den sista Adam blev en livgivande ande. Och sen i vers 47. Den första människan kom från jorden, av jord. Den andra människan kom från himlen. Den första människan, Adam, det vet vi vem det var, eller hur? Adam och Eva i Edens lustgård, allra första människan. Den andra Adam, eller den sista Adam, vem är det då? Jag hörde viskas. Jesus. Det är Jesus Paulus skriver om här i första Korintierbrevet. Jesus är den sista Adam. Nu är det så här att namnet Adam, alltså det är ju så här, om man går tillbaka i Gamla testamentet så de allra flesta namnen har betydelser av något slag. Och namnet Adam, är det någon som kan gissa vad namnet Adam betyder? Nej, det är Eva som betyder människa. Precis. Precis, människa. Så den första människan blev en livgivande varelse. Den sista människan blev en livgivande ande, om man skulle översätta det, eller hur? Och så den första människan kom från jorden, av jord. Den andra människan kom från himlen. Alltså vänta nu här, den första människan. Och sen så står det om Jesus, den sista Adam. Adam betyder människa. Och sen så står det om Jesus, den andra människan. Adam var den första människan. Jesus den andra och Jesus den sista. Hur gick det här ihop? Vi andra då? Jo, Adam och Eva. Jag tror att Eva finns med i begreppet Adam, första Adam faktiskt. För Gud skapade man och kvinna till sin avbild. Och det var mycket gott, sa han. Adam och Eva, när vi kommer till kapitel 3 i första Mosebok, så faller de i synd. Och från den stunden så
tappar människan lite av Guds avbild. Den tappar den här verkliga kärleken som Gud har. Och från den stunden är vi en fallen skapelse. Så vi tappade lite grann av det Gud hade tänkt att vara verkligen, att verkligen vara Guds representanter. Men så kommer Jesus och han är Gud. Och han är verkligen Guds representant så som Gud hade tänkt att vi människor skulle vara. Hängde ni med på att i Adam gick något förlorat, men i Jesus kom den verkliga mänskliga tillbaka. Så vi andra, är inte vi människor? Jo, det är klart att vi är människor. Men vi är inte helt riktigt där som Gud hade tänkt oss. Förrän vi tar emot Jesus och blir placerade i Kristus. Då upprättar han oss till det han har tänkt. Men då är vi i Kristus. Så Jesus är, han är ju mer människa än någon av oss. Han är verkligen människa. Hängde ni med där? Eller vart gick det över huvudet? Vi tar det så. Jesus är verkligen fullt ut. Människa. Han är vårt verkliga föredöme. Amen. Vi tror att Jesu Kristi person är den gudomliga och den mänskliga naturen förenade. Jag tror inte. Jag har missat någonting idag. Jag brukar se. Just det, så är det. I Jesu person är den gudomliga och den mänskliga naturen förenade. Genom historien så finns det ett antal villolärare som har betonat antingen Jesu gudomlighet till bekostnad av Jesu mänsklighet. Eller betonat Jesu mänsklighet på bekostnad av Jesu gudomlighet. I det första läget Jesu gudomlighet har vi exempelvis gnosticismen som en stor del av Nya Testamentet varnar för. Som tänker att ja, men inte kan väl Gud nedsmutsa sig till att bli något fysiskt på det sättet. Det går ju inte. Vilket är helt felaktigt. Och i den sista så har vi till exempel Jehovas vittne som säger att ja, han var Guds son men han var inte Gud. Han var bara människa. Och båda de här synsätten blir fel. Jesus är både Gud och människa. Han, både den mänskliga naturen och den gudomliga naturen är i Jesus Kristus förenade. Så att han är, verkligen är sann Gud och sann människa. Jesus är 100% Gud. Och han är 100% människa. Och detta är viktigt. För frälsningen, vi talar om hoppet. I Ruts bok så talas det om Boas som var Ruts återlösare. Han kunde återlösa Rut därför att han var nära släkting. Därför kunde han vara återlösare. På samma sätt är det med Jesus. Han kan vara vår återlösare. Han kunde ta vår synd på sig därför att han är vår släkting. Han är av mänsklig släkt. Genom hela gamla testamentet så har vi har massa djuroffer. Som skulle täcka över synden. Men djuroffren kunde inte ta bort synden därför att den var inte på samma nivå. Det var tvunget att vara en människa som offrade sig, som tog våran synd. En syndfri människa. Jesus var utan synd. Och han tog våran synd på sig. Därför att han var människa, därför kunde han ta vår synd på sig. Men det är också så
att det var tvunget att vara Gud själv. För det är vi människor som har problemet. Och den som har problemet, som behöver räddas, kan inte räddas, kan inte göra det själv, för då behöver han inte räddas, eller hur? Men vi behövde räddas, vi behövde bli frälsta. Därför var Gud tvungen att kliva in och frälsa oss. Han var den enda som kunde frälsa oss. Men han gjorde det genom att själv bli människa, så att han är både gudomlig, sann Gud och sann människa. Därför är Jesus den enda som kan rädda människor, som verkligen kan frälsa människor. Och halleluja, det gör han. Halleluja. Därför kan vi tända de här ljusen här på förmiddagen och säga, de har blivit befordrade till härligheten. Därför att de har tagit emot Jesu frälsning. De har tagit emot det Jesus gjorde på korset. Och därför kan vi också se framåt med tillförsikt. In i hoppet, in i himlen. Därför att Jesus har gjort det han har gjort. Han var den enda som kunde göra det. Och han gjorde det för att han älskar dig så mycket. Halleluja. Amen. Vi tror att i Jesu Kristi person är den gudomliga och den mänskliga naturen förenade. Så att han verkligen är sann Gud och sann människa. Det frälsningsarméns lärosats, fjärde lärosats. Tack Jesus för att du verkligen är sann Gud. Och du är verkligen sann människa. Du valde att bli människa. Du hade kunnat vara kvar i himlen och haft det ljuvligt. Men du valde att bli människa. Och gå hela vägen till korset. Ta vår synd på dig. Uppstå på tredje dagen. Så vi kan få leva med dig för evigt. Tack Jesus för din nåd. Amen. Jag drömde om himlen och du var där. Gatorna de var av guld och havet av kristall. Vi hörde änglar sjunga då någon sa ditt namn. Du vände dig och såg en man och han log när han kom. Han sa, min vän, du kan ha glömt mig nu, men vänta får du se. Du gav oss barn Bibelns ord när jag var 8 år. Varje vecka gav du en bön vid söndagsskolans slut. Och en dag så bad jag med och Jesus blev min vän. Tack för att du gav till vår Gud. Som förändrades. Tack för att du gav till vår Gud. Jag är glad att du gav. En annan man kom nu till dig och frågade om du minns pastorn från ett annat land. Då dina tårar rann. Dina pengar var nästan slut, men det sista gav du ut. Jesus tog den gåva du gav, och därför är jag här idag. Tack för att du gav till vår Gud. Jag är ett liv som förändrades. Tack för att du gav till vår Gud.
som har rört av din generositet. Handlingar som du har gjort, försakelser av dig, obemärkt på jord, men i himlen ropas ut. Ja, jag vet i himlen väntas ingen tår, men jag är nästan säker att ditt öga ej var torrt när Jesus tog din hand. Du stod inför Gud, han sa mitt barn, se omkring dig, lönen din är stor. Liv som förändrar.